Hej på dig, du som tittar på det här programmet. Det är väl du som har sin öka kanske till Tauhyman. I'm talking about the God Jesus Christ and the Holy Spirit and also for the future in your life. Jag talar här om dig, talar om Gud, talar om helig ande och framtiden för dig. Bondas Jumalasta ja sinun elämän tilanteesta ja tulevaisuudesta. It doesn't matter where you come from, because it doesn't matter. Det gäller väldigt misterpäs när jag tror att det spelar ingen roll var du kommer ifrån. Utan det är viktigt det här. Det gäller väldigt misterpäs när jag tror att det är kumminkin tärkeää mitä sinä kuuntelet ja katsot. You maybe come over there, far away. Du kanske kommer där bortifrån långt västerut. Ehkä tulee kaukaa lännestä. Ei ole väliä siitäkään. You maybe have this kind of cap, it doesn't matter. Ei ole väliä, vaikka sulla on tällainen basker i päässä. Spelar ingen roll om du har en sån här basker på huvudet. You may become south away, far away from Australia. Du kanske kommer från Australien. Jag kan tulla till Australiasta. Det är välja. Sanoma koskee sinua. The message is for you. Budskapet är till dig. Så ta vara på det. The coming life with Jesus Christ. Hello. God is so good. Kära vänner, det är bakom tv-skärmarna, internetkontakterna och diverse nu. Vi sitter här, jag heter Seppo Silankorva och bredvid mig sitter Carl Gustav Aho. Vi har tagit fram en bibelställe, Apostlagärningarna 17 och 16 här. Jag ska läsa en liten bit här. Medan Paulus väntade på den i Aten blev han häftigt upprörd när han såg hur full staden var av avgudabilder. Och tanken är nu idag att vi har mycket avgudabilder idag också i vårt samhälle här 2010 här i Sverige. Och det är ju de gamla avgudarna, nordiska avgudarna, asatron och tor och orden och diverse och alla andra religioner som inte talar om frälsning utan de bara byter religion efter tycke och smak. Men vi talar om den bibliska guden som är far, son och den helige ande som verkar. Vad har du att säga Kalle om det här? Ja, det finns ju mycket att säga, men vi ska säga någonting kort. Och ja. Då vill bara säga så här att det fanns ett altare där också, sägs det, som var till en känd som, till en okänd gud. Mm. Och denna gud så började då Paulus att förkunna om. Åt en okänd gud, den som inte alltså dyrkas med händer och så vidare. Och han är den som har skapat världen. Och allt den rymmer, han som är herre över himmel och jord, bor inte i tempel byggda av människohänder. Alltså, här har vi den Gud som inte världen känner. Han som är skaparen, han som har gjort allt. Han som är bakom allt detta. Och det är den guden som Paulus förkunnar. Och det är den guden vi vill förkunna. Det är den guden Jesus står för. Och inte de andra, det finns så mycket gudar i världen. Och de kan inte hjälpa, utan det här är den enda guden som kan hjälpa. Jesus Kristi fader och Gud.
Det står i Bibeln att vi är Guds heliga andes tempel, alltså vi människor alltså. Mm. Alltså när vi har tagit emot den personliga Jesus Kristus i vårt liv, då är vi som ett tempel, alltså vårt liv, anden i oss och vår verksamhet i vardagen, mm. eller hur? Att tjäna bland människorna. Ja, han bor ju inte i kyrkor och moskéer och andra liksom helgedomar, utan han söker sin boning i människor och människors hjärtan. Och där han finner ett ödmjukt och förkrossat hjärta, där kommer han att vilja bo. På en avlägsen höjd stod ett grovt dystert kors, symbolen av smärta och skam. Och jag älskar det kors där vår Herre för oss blev till döden en smärtornas man. Jag vill älska det urgamla kors. I dess kraft ska jag segrande gå. Jag omfamnar det heliga kors till segrarens krona jag får. Detta urgamla kors som ej världen förstått, en förunderligt drar mig till sig. Guds heliga land som på Golgata gått, det i kärlek har burit för mig. I det urgamla kors av Guds blod färgat rött, en underbar skönhet jag ser. Ty det är han lidit och dött, han som frälsningens nåd åt mig ger. Jag vill älska det urgamla kors, i dess kraft ska jag segrande gå. Jag vill älska det urgamla kors till segrarens krona jag får. För det urgamla kors vill jag trogen och glad förundrat både hån och förrad, tills han kallar mig hem till den himmelska stad för att dela hans ära och makt. Jag vill älska det urgamla kors, i dess kraft ska jag segrande gå. Jag omfamnar det urgamla kors till segrarens krona jag får.